Och vad är det bästa för dig med Holmhällar, Annika? Alltså det är ju bara att vara här. Ja. Det är ju sån fantastisk natur. Och den är liksom, varenda vindshus har en sång i sig. Det är det, man blir otroligt inspirerad. När jag tog det här morgonpromenaden, det gör man ju ofta här. Precis längs med havet. Det är så magiskt, den här stranden är otroligt vacker med raukar. Områden med den här sanden, sandstrand, sån här ljuvlig sandstrand. Och sen raukar. Det är något väldigt mystiskt och så stora fält med massa blommor. Ja, det är så vackert. Det vi leder retreatet då. Det här är Annika Feri. Det här är Eva Hilleré. Och vi har gjort det här hela vårt liv, eller hur? Sen vi var fem. Skrivit låtar, gett ut plattor, inte sen vi var fem, men turnera till världen. Passionen står kvar. Vi är bra på att lära ut det här med låtskriveri. Jag har skrivit en bok och du har hållit massa retreat och jag har hållit massa retreat. Och... ja. Så det är ju en resurs som man får ta del av. Mm. Och sen ska man inte underskatta just gruppen som ses, för att man får så mycket inspiration av varandra och att vi har hittat en form där alla stödjer varandra väldigt väl och man får otroligt mycket fina guldklimpar av varandra. Mm. Och får känna att, att man är del av någonting större. Liksom. Och det tror jag är jätteviktigt, för det är så lätt att känna sig ensam. Ja, sen finns det en sorts utbredd illusion skulle jag säga om att vi egentligen att vi konkurrerar. Men det upphör här för att vi inser att vi lär oss oerhört mycket av varandra och vi stöttar varandra. Och vi har ju haft, skapat så många relationer i det här nätverket som det har blivit med de år vi har haft. Som har lett till turnéer och jobb och skivinspelningar. Det kommer du uppleva här. Plötsligt så kommer en fantastisk sång. Vi säger vi song catches. Och vi är här och vi lär oss massa verktyg. Och vi är här och det enda vi gör är att skriva låtar. Man kommer ju hem med guld. Man kommer hem, de flesta skriver en låt per dag. Så det är fem låtar som du kan ha i din skattkista och spela och spela in och åka på turné med. Och, alltså. Precis, det blir en vecka att ladda batterierna på alla plan. Man blir naturligt hög av ett sånt här retreat. Så välkommen hit! Ja, välkomna!